Nej, men hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Intranet och Internettjänster. Jag heter Christian och tillsammans med mina kära kollegor så kommer vi att göra det bästa vi kan för att du ska få en så bra tid som möjligt på kursen. Jag kommer att hjälpa er tillsammans med min kollega Jonas och Marcus, så vi tre kommer att se till att du lär dig så mycket som möjligt på den här kursen. Och eh, vad är det här då för en kurs? Kan ju vän av ordning undra. Jo, kursen handlar om serversidan framförallt på internet. Och intranet också för den delen också. På serversidan så är det oftast Linux-datorer som ser till att tillhandahålla olika former av tjänster. Och det är precis det som vi kommer att titta på i den här kursen. Vi kommer att se hur webbsidor kan byggas, hur e-post fungerar, hur databaser funkar och mycket annat. För att göra det där så är det en hel del saker som vi kommer att använda oss av kommandoterminalen till. I kommandoterminalen så skriver vi kommandon för att be servern göra saker och ting. Vidare så finns det massvis med olika servertjänster som vi kommer att gå igenom i den här kursen. Vi kommer att kika på hur de fungerar de här olika servertjänsterna och hur vi kan sätta upp dem för att helt enkelt använda de här servertjänsterna på en miljö som vi hade tänkt oss. För att göra den här kursen så smidig som möjligt så använder vi oss av virtualisering. I ett serverrum idag så står det en stor kraftfull maskin. Och på den här kraftfulla maskinen har man skapat sig flera stycken virtuella datorer. Och det kommer vi precis att göra i den här kursen också. Så om vi backar ett litet steg då. Hur kommer det här att fungera? Upplägget på den här kursen är väldigt likt upplägget på webbutveckling med HTML och CSS. Den här kursen består också av fyra stycken moduler och när kursen börjar får du tillträde till första modulen som innehåller olika föreläsningsfilmer och exempel och så vidare. Ett en inlämningsuppgift är det som avslutar den här modulen. När du har fått ett godkänt på den här, den här uppgiften så öppnar sig nästa modul och så vidare. Fyra stycken moduler, fyra stycken delar är det som kursen omfattar. Vi kan väl ta och prata lite grann om vad de här olika delarna är för något. Den första delen, den första modulen i kursen, kommer att handla om grundsystemet. Nästa modul i kursen kommer att handla om olika webbservrar. Tredje modulen i kursen. Då pratar vi om säkerhet. Vi pratar om tjänster och i den fjärde modulen i kursen blir det lite om Samba. Eh, mycket förståeligt om du inte har en susning om vad de här olika sakerna är, men det är ju det som faktiskt kursen går ut på. För att detaljerat då prata om första modulen i kursen så handlar den om att du ska skapa en virtuell dator på din fysiska dator. Du ska hålla på grejer greja med nätverk på din dator. Du ska installera Linux. En Linux-distribution som heter Debian ska installeras i den här virtuella miljön som du skapar. Du kommer att kika på filer och mappar och eh, lära dig en hel del om hur rättighetssystemet fungerar i Linux-världen. Du kommer dessutom att lära dig hur du schemalägger aktiviteter och så vidare i den första delen. Så vi kommer att använda oss av en virtualiseringsprogramvara som heter Virtualbox i den här kursen. Virtualbox är ett program som du installerar på din dator och i det programmet kan du skapa programvarudatorer i den. Förstår om det låter lite konstigt men det kommer att klarna sig när du har börjat att jobba med kursen. Jag vill ha en liten disclaimer på gång redan nu. Det finns nämligen en skillnad mellan virtualbox om man kör på en eh, PC eller om man kör på en Mac. Om du har en Mac med en M1, M2 eller någon senare processor så fungerar inte VirtualBox. Om du har en Mac som har ett par år på nacken, din Mac har en Intel-processor, då fungerar VirtualBox strålande. Men om du har en M1 eller en M2 Mac så funkar inte VirtualBox. Då ska du istället använda ett annat program som heter UTM. All information om det här kommer naturligtvis i den modulen som tar upp det här med att installera en virtuell miljö. Jag vill dock säga redan nu att om du har en nyare Mac med en M1 eller en M2-processor så ska du definitivt titta på alla de filmer som handlar om VirtualBox i alla fall. Visserligen kommer du inte att kunna klicka på precis samma knappar i VirtualBox som du gör i UTM. UTM heter programvaran som Mac-människorna använder sig av, i alla fall de med nya Macar. Om du har en äldre Mac så funkar Virtualbox eller om du har en PC eller en Linux-dator så fungerar Virtualbox jättebra. Virtualbox nämligen påminner väldigt mycket om hur kommersiella, stora, riktiga virtualiseringssystem fungerar. Stora virtualiseringsmotorer som VMWARE och Hyper-V exempelvis fungerar på ett väldigt likartat sätt som Virtualbox gör. UTM är betydligt mer avskalat än så. Med UTM är det lätt att installera en virtuell maskin och få den upp och snurra. Men du har inte alls de här fina möjligheterna att kunna hantera nätverksinställningar och så vidare med just UTM. Hur man gör sådana saker det får du lära dig genom att titta på alla de här filmerna som rör Virtualbox och i de tillfällen där man gör något väldigt specifikt på UTM så har jag gjort specifika filmer bara just för UTM. Men som sagt oavsett om du använder Windows eller om du använder PC eller Mac så ska du titta på alla de vanliga filmerna. Okidoki! Nog om det tycker jag. Modul 2 i kursen. Nu har vi blivit varma i kläderna. Modul 2 handlar om tjänster, bakgrundsprocesser som körs på en dator. Det handlar lite grann om vikten av att alltid uppdatera programvara. Vi kommer att prata en del om webbservrar och hur man får POP att fungera på en webbserver. Vi kommer att titta på databaser, nämligen så är den specifik databas som heter MariaDB som vi kommer att installera. Och avrundningsvis kommer vi att titta på olika skalskript som man kan göra. Skalskript eller källskript är det vi kommer att kika på. Vi kommer att se hur man kan göra lite enklare program och så vidare med hjälp av skalskript. Det kallar vi för modul nummer två. Raskt hoppar vi vidare till modul nummer tre i kursen. I modul nummer tre så tittar vi kanske framförallt på e-post och på DNS. DNS är ju det system som används för att översätta ett IP-namn till en IP-adress. Den här nummerserien kommer att kika lite grann på hur DNS-systemet är uppbyggt. Eh, vidare så kommer vi även där och kika på hur man kan lägga ett grafiskt gränssnitt på sin virtuella Linux-dator som man har. Så lite allt om allt blir det även i den modulen. Vi kommer till den sista modulen i kursen som handlar om, ja, nästan ingenting faktiskt. Den sista delen i kursen, den sista inlämningen i kursen, är en uppgift som du kommer att göra som handlar om någonting som heter Samba. Så fildelningstjänsten Samba är det som du ska sätta upp i den här fjärde delen. Nu är det som så att boken som vi faktiskt kommer att använda oss av ganska rejält i den här kursen, så den är bra att köpa. Boken <tryck> pratar inte om Samba. De föreläsningsfilmerna som hör till kursen pratar inte heller om Samba. Så när samba uppgiften ska lösas då är det du som helt enkelt får sätta igång och lära dig om hur samba fungerar och träna på det där. Så där, det var de fyra delarna som vi har i kursen. Så fyra stycken inlämningsuppgifter är det och de är som följer. Nummer ett. Installera Debian i en virtuell miljö och gör lite uppgifter. Nummer två, då ska vi installera en webbserver. Nummer tre, där är lite blandade uppgifter med DNS och inlämningsuppgift, inlämningsuppgift fyra, där är det Samba som ska fixas i ordning. Uppgifterna finns på Canvas-sidan i vanlig ordning och uppgifterna i den här kursen funkar på det sättet att eh, låt oss säga att en uppgift består av åtta stycken olika moment. Eh, så moment 1 kan vara göra det där, moment 2 gör så där och så vidare. Om du har klarat kanske de första fem stycken momenten, då har du klarat ett G på den där uppgiften. Om du dessutom gör moment 6, 7 och 8 då har du ett VG. Så funkar ungefär alla inlämningsuppgifter i den här kursen. Du gör de inledande för att få godkänt på uppgiften och du gör de sista för att få ett VG på uppgiften. Det gör att du ganska lätt kan hålla koll på hur många G och VG du har skrapat ihop under kursens gång. Om du har VG på tre av dessa fyra uppgifter, då blir kursbetyget ett VG. Så låt oss säga att du får ett G på den första inlämningsuppgiften och sen så gör du allting så du får VG på uppgift nummer två, tre och fyra. Då får du ett VG på kursen i stort. Allting om hur inlämningsuppgifterna fungerar kommer du kunna se på respektive inlämningsuppgift allt eftersom kursen går. Men jag kan väl avslöja att uppgifterna i sig är väldigt likartade i alla fall. I vanlig ordning så har vi handledningstider och kurshängstider. Dessa tider finns på samma sätt som du är van vid. Schemat och Canvas-sidan och i vanlig ordning så är det på torsdagar ett klasshäng där du frågar vad du vill och på tisdagar så bokar du upp ditt namn i bokningslistan på Canvas så kommer vi och eh, hjälper till. Det är som sagt bra att skriva upp sin fråga man har i bokningsformuläret på Canvas-sidan, för då kan vi förbereda saker och ting och då kan du få ett bättre svar helt enkelt än om du bara dyker upp och frågar, vilket också är helt okej. Okay, men observera att det kanske inte blir riktigt lika bra svar då. Kursen har precis som alla andra kurser ett schema. Schemat hittar du på Canvas-sidan. Det är inte mycket till schema i och med att alla moduler öppnas upp i den takt som du löser uppgifter i kursen. enda fasta tiderna som vanligt är kurshängen och handledningarna. Utöver det så är det bara att köra igång. Vi har sagt lite grann om litteratur i den här kursen och här har vi även en liten bild på boken som vi kommer att använda oss av. Mastering Linux System Administration heter den där boken. En väldigt bra bok om jag får säga det själv. Den handlar om systemadministration. Kanske framförallt på Linux-sidan. Så den boken är mycket, mycket bra att ha. En liten sak kan vara att komma ihåg att i boken så installeras ett operativsystem som heter Ubuntu. I kursen kommer vi att använda oss av ett operativsystem som heter Debian. Det är ju helt olika kanske du tycker. Nej, det är det faktiskt inte. Ubuntu är ett operativsystem som bygger på Debian. Så Debian och Ubuntu är samma sak ungefär. Så du kommer att kunna följa alla exempel och göra allting precis som vanligt i den här boken även om det är en annan. Så, den här boken... And det, det finns vissa skillnader mellan exempelvis hur VUK-kursen var upplagd och hur den här är upplagd. I VUK-kursen så följde vi boken nästan från första till sista sidan. Eh, riktigt så fungerar inte upplägget i den här kursen, men eh, boken är en väldigt bra hjälp i alla fall för att lära sig mer om hur saker och ting fungerar. Så, kära du! Det här var allting som jag hade för mig i alla fall. Jag hoppas att du tycker att den här kursen är intressant. och vi som då är besättningen på den här kursen kommer att göra det bästa vi kan för att du ska få en så bra tid som möjligt. Och kom ihåg att det finns inga dumma frågor och med de orden önskar jag en fortsatt trevlig dag. Hej på dig!